Jag firar inte. Jag firar inte. Jag firar inte. Tom är analfabet. Tom är analfabet. Tom är analfabet. Tom blev ekonomiskt oberoende. Tom blev ekonomiskt oberoende. Tom blev ekonomiskt oberoende. Tack. För att du ringde. Tack för att du ringde. Tack för att du ringde. Mary är charmig. Mary är charmig. Mary är charmig. Tom var för svag. Tom var för svag. Tom var för svag. Tom är en pappa. Tom är en pappa. Tom är en pappa. Idag är det den 20 oktober. Idag är det den 20 oktober. Idag är det den 20 oktober. Tom provade lyckan. Tom provade lyckan. Tom provade lyckan. Jag körde hela natten. Jag körde hela natten. Jag körde hela natten. Var är äpplena? Var är äpplena? Var är äpplena? Vem är du med? Vem är du med? Vem är du med? Ring ditt
Nästa. Vittne. Ring ditt nästa vittne. Ring ditt nästa vittne. Gå och hämta ditt pass. Gå och hämta ditt pass. Gå och hämta ditt pass. Var har hon tagit vägen? Var har hon tagit vägen? Var har hon tagit vägen? Tom var inte inne. Tom var inte inne. Tom var inte inne. Tom överträffade mina förväntningar. Tom överträffade mina förväntningar. Tom överträffade mina förväntningar. Emojis har sitt ursprung i Japan. Emojis har sitt ursprung i Japan. Emojis har sitt ursprung i Japan. Tom gillade det. Tom gillade det. Tom gillade det. Har du redan ätit? Har du redan ätit? Har du redan ätit? Min syster gråter ofta. Min syster gråter ofta. Min syster gråter ofta. Det funkar bra. Det funkar bra. Det funkar bra. Det måste vara sant. Det måste vara sant. Det måste vara sant. Stationen ligger i närheten. Stationen ligger i närheten.
Stationen ligger i närheten. Vilken dum fråga. Vilken dum fråga. Vilken dum fråga. Jag kan inte äta det. Jag kan inte äta det. Jag kan inte äta det. Jag är längre än tom. Jag är längre än tom. Jag är längre än tom. Jag är så trött. Jag är så trött. Jag är så trött. Jag säger inget mer. Jag säger inget mer. Jag säger inget mer. Hon är en blond tjej. Hon är en blond tjej. Hon är en blond tjej. Tom kommer att slåss. Tom kommer att slåss. Tom kommer att slåss. Det är standardprocedur. Det är standardprocedur. Det är standardprocedur. Tom tar hand om oss. Tom tar hand om oss. Tom tar hand om oss. Det regnar ute. Det regnar ute. Det regnar ute. Tom är väldigt upptagen. Tom är väldigt upptagen. Tom är väldigt upptagen. Han jobbar hela natten. Han jobbar hela natten.
Han jobbar hela natten. Du var inkompetent. Du var inkompetent. Du var inkompetent. Slåss. Tom. Slåss. Tom. Slåss. Tom. Tom. Kände sig instängd. Tom kände sig instängd. Tom kände sig instängd. Tom jobbar. Tom jobbar. Tom jobbar. Tom började sjunka. Tom började sjunka. Tom började sjunka. Ingen trodde honom. Ingen trodde honom. Ingen trodde honom. Det är omöjligt för mig. Det är omöjligt för mig. Det är omöjligt för mig. Tom vet fortfarande inte. Tom vet fortfarande inte. Tom vet fortfarande inte. Lät oss träffas imorgon. Lät oss träffas imorgon. Lät oss träffas imorgon. Tom är inte seriös. Tom är inte seriös. Tom är inte seriös. Jag har precis börjat. Jag har precis börjat. Jag har precis börjat. Det har är för stort. Det har är för stort. Det har är för stort.
Jag har fullt upp imorgon. Jag har fullt upp imorgon. Jag har fullt upp imorgon. Bonden sådde korn. Bonden sådde korn. Bonden sådde korn. Förmynda mig inte. Förmynda mig inte. Förmynda mig inte. De är trevliga barn. De är trevliga barn. De är trevliga barn. Ge mig den kvasten. Ge mig den kvasten. Ge mig den kvasten. Tom har lungcancer. Tom har lungcancer. Tom har lungcancer. Gillar du min? Gillar du min? Gillar du min? Vad är problemet? Vad är problemet? Vad är problemet? Tom bor inte här. Tom bor inte här. Tom bor inte här. Det skulle vara hemskt. Det skulle vara hemskt. Det skulle vara hemskt. Jag är verkligen glad nu. Jag är verkligen glad nu. Jag är verkligen glad nu. Jag åker ofta skidor. Jag åker ofta skidor. Jag åker ofta skidor.